morgon allihopa. Idag är det dags för en ny vlogg. Idag är det onsdag den 10 juli. För exakt 3 månader sedan idag så somnade min far in. Så den här morgonen och natten har varit väldigt, väldigt känslig. Knappt sovit någonting. Och mycket tankar och funderingar och tårar och ångest. Något fint är ju att jag och min mamma ska för första gången i hela mitt liv göra någonting, bara hon och jag. Vi ska åka på semester ihop. Vi ska bila oss ner genom Sverige. Vi ska kanske åka över till Danmark, kanske till Tyskland, vi vet inte. Och vi ska bara äta och njuta av varandras sällskap. Vilket min pappa... Exakt. Vilket pappa och morfar skulle tycka var jättefint. Han sitter där uppe och ler åt oss medan vi skrattar oss igenom Sveriges vägar. Jag har typ packat igår, jag vet, och typ packat betyder att jag har slängt ner det mesta man kan tänka sig, för jag byter väl kläder 2 gånger om dagen och jag har svårt att välja vad fan jag ska ha på mig. Det är ju ett jävla ilandsproblem det där. Men så väskan är jättefet, det ser ut som att jag ska åka till Thailand i 3 månader. Men det är nice, vi har ju bilen så jag får plats. Ja. Också en annan tuff grej idag är ju faktiskt att jag ska åka ifrån den här. Ni ser ju själva, det är liksom the cutest thing alive. Jag har aldrig varit ifrån William längre än cirka 2 dagar. Och nu ska jag vara borta nästan en hel vecka. Så det är lite tufft. Jag hade hoppats på att inte han skulle hinna vakna när jag åkte. Så att jag bara slapp säga hej då typ. Men ja, nu väntar jag på min mor som snart kommer infarandes på parkeringen. Så kör vi. Alltså det här är liksom min packning för, 5 dagar. Ska du precis hoppa in i bilen när Robin ropar: Klara, du har glömt din laddare till kameran! Jag tar emot den. 1, 2 och... Tack! Har mamsen bamset glidit in i sin nytvättade rekondade... Vad är det för märke på bilen? Jag ska precis säga vilken... Volkswagen. Har du redan börjat? Ah? Nej. Nu har vi packat in oss. Och innan vi åker, då ska ni få se vad min mamma har anordnat mig i bilen. Ja, visst förstår. Här har jag köpt en liten mugghållare. 2 stycken. Och den har jag pimpat med lite diamanter på Girls on the Road Trip. Och sen har vi, köpt en ny... Nej, har du satt in juice i varje? Ja, det är Innocent Super Smoothie. Okej. Okay. Ja. Du har köpt en telefonhållare också. En telefonhållare har jag köpt, ja. Och glasögonhållare. Och sen har vi med en extra passagerare idag också. Ja. Nej, men då... Ja, såklart. Han vill också följa med och se. Den här bak har ju mamma sin lilla... Fixat en liten anordning för handväskor och paraplyer. Och en liten sopsortering, för det är 2019 trots allt. Ska vi spänna fast pappa med säkerhetsbältet, eller? Ja, ska vi ha det? Jag vet inte, vi testar. Vi sätter säkerhetsbältet på pappa. Sådär. Ja. Så. Jag vill inte att han ska dö 2 gånger. Nej, men... Nu och jag och mamma... åkt i en halvtimme och nu vill vi sträcka på benen och äta mackor med gurka på från Hansjö. Det var väldigt viktigt att få med. Ja, det är ekologiskt odlad gurka. Ja, det var viktigt att få med. Nu dotter utav gurkan. Ja, jag ska njuta av gurkan. That's what she said. Nej, men Oj. Finns det något härligare än att äta ekologisk gurka och kolla på fina sjön i Säter?
några vatten. Så här är du. Jag har fått några vatten. Aj, jävla. Aj, min arm. Oj, förlåt. Helvete. Jag har fått några jävla vatten. Jag har fått några vatten. Okej. En snygg lastbil här. Fint. Nej, men berätta vart vi är någonstans då. Ja, vi är vi är i södra delen av Vättern. Har vi åkt förbi Grännen? Ja. Har vi? Ja. Vi är i Jönköping. Ja, vi är i Jönköping nu. Där kommer Jönköping. Så, hur långt har vi kvar? Hur långt har vi kvar? Vad kan vi ha kvar? Det är väl en 2,5 timme kanske. Till vart ska vi? Vi ska till Helsingborg. Brunstorp. Där har jag träffat pappa. Brunstorps värdshus hette det en gång i tiden. Då låg jag med en grupp här, en bussgrupp, och kom pappa och friade. Och innan vi hade flyttat ihop. Dök han upp på hotellet. Han har nog bil i full speed från Göteborg. Lilla rackan. Nu har vi bara 18 minuter kvar. Så är vi framme i Helsingborg. Mamma har alltså tagit överkörningen nu. Och hon har kört i 15 mil kanske. Nej, 15. Och du börjar bli trött. Jag har ju suttit i på en baka. Ja, det är jobbigt. Och jag har kört många mil. Ja. 50. Och jag sitter här pigg som en lärka. Vi har alltså hyrt en lånelägenhet. Där mormor och morfar bor. Här är mamsen som kollar faciliteter. Kallkylskåp, check. Hon har redan konstaterat att... Oj. Här är badrummet. Att man är vid havet. Har du frågat någon eller vadå? Vem har du frågat? Det var det därför då? Ja, och där går sidan och maskinen ligger där och det finns bord. Finns det bord? Vem? Jag var borta från mamma i 2 minuter och nu har hon fixat bord på sillen och makrillen redan. Ragga! Hur kollade du det? Det var några som kom. Som bodde där? Eller som jobbade? Nej, som kompisar har varit där och ätit. Då frågar jag alltihopa på Exxon. Om det fanns bord. Och kolla menyn här. Och det var så jävla dyrt. Så vi funderar på att faktiskt dela på ett ostron med tillbehör. 35 kronor styck. Som hittat. Men ska vi inte ta ett varsitt ostron i alla fall? Vi kan festa till det med varsitt ostron. Den är större och den är mindre.
Jag tar inte den som blir. Okej, förlåt. De här, alltså när du får in den i munnen, då ska du inte börja tugga. Man kan tugga, det är okej. Men du ska alltså få, så ska du känna havssmaken, en underbar smak. Men vad är det här till? Jo, det här är tillbehör, det är lök och rödvinsvinäger. Och det man har det, kan... Men jag tycker ibland att det är för fan åt den här silverlök. Pappa tyckte också att det förstörde smaken på. Sen tömmer man den i munnen. Ska jag ha... Den är helt lös, och så ska du så tömma in den i munnen. Så här. Så här äta osten på tuggen. Okej. Ska jag hälla på sånt här? Ja, kan du göra. Och sen ska du bara svälja alltihopa sen. Så kan man ta och göra den här tron. Är den lös här i? Ja. Okej. Så. Skål då. Ja, men skål. Är det på riktigt? Du ska lägga på riktigt, ja. Ska jag bara svälja? Mm, jag smakar på den ordentligt fast. Underbar smak. Känn havssmaken. Vad mycket, hej. Jag vill tugga lite. Jag kan inte tugga på. Jo, men den går att tugga på. Nej, men du spottar inte ut en svälj där. Nej, men Klara. Jag kan det. Spänn. Folk betalar alltså för att äta det här. Underbart. 35 spänn. Mm. Jättegod, var så färsk och fin. Nej, det där gick inte. Och idag är det torsdag. Och idag ska jag och mamma åka till Danmark. Vi ska till Danmark och dricka Tuborg. Vi ska till Danmark. Vi ska till Danmark, äcka puls och dricka Tuborg för helvete. Så jag smakar en Tuborg som bäst, Klara. Varje gång. Ja, yeah, för fan. Nu har vi hunnit med bussen och vi har träffat massa nya människor. Men vi fick stoppa bussen för Klara skulle ju filma och vlogga. Så jag fick stoppa trafiken med min krycka och sen fick vi vifta. Så stannade chauffören extra och väntade på oss. Ja. Yeah. Ja, yeah, för fan. Väldigt fint väder idag. Ja, underbart. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. Danske smørbrød og Mamsen Bamsen. Kan det bli bedre? Nej. Sitter jeg og mamma og venter på tåget som til vi har Hornbæk. Ja. Nu har vi frågat oss fram här och vi har köpt danske biljetter på en danske app. Och sen har vi blivit tipsade om en restaurang som ska servera de bästa jordgubbstårta i Danmark. De yeah. bästa jordgubbstårtorna alltså. Så dit ska nu kommer tåget. Nu kommer tåget ner. För helvete. Nu sitter jag och mamma på restaurang Olivia. Nära havet är vi och vi blev rekommenderade av två tjejer på tågstationen att äta en kaka här, för det var väldigt goda tårtor och kakor. Men jag har tagit vin. Och sen alla vackra blommor, stockrosor som är fantastiska. Väldigt fina. Ja, har du filmat dem, Klara? Jag har filmat stockarna. Ja, rosorna också. Ja. Okay. Här är alltså den berömda lilla jordgubbsbakelsen som vi blev tipsade om. Ja. Det var dejligt. Dejligt. Ja. Jag och mamma har bevittnat den, vad är den sämsta och mest aktiva flörtaren, Casanovan. Han gjorde allt för att få min uppmärksamhet. Han till och med gned sina händer med lavendel och doftade på dem. Fy fan. Och, ja. Och du fick två glas vin. Två glas vin till priset av ett. Det var ju bra i och för sig. Men lavendel hade han ju kunnat skippa faktiskt.
Och då ska du alltid gå in i bild, mamma. Jag har haft mina program i min förhuvud, ska jag bara se. Väldigt vackert. Jag har haft min krogga med från ett annat hus. Jaha. Åh, wow. Är det en hortensia? Ja, polyacenic smuk. Wow. Alltså gud, vilken mysig trädgård. Vilken trädgård. Ja. Du har, var den så liten först? Nej, den. Jo, det är det när man får dem, så är det ja. Här. Ja. Oj, oj, oj. Det står också en del, men det kommer en eller annan märklig. Nu sitter vi på en restaurang som heter Jellyfish, som ligger vid hamnen i Helsingör. Och mamsen ska testa ett danskt ostron. Mina erfarenheter från igår kostar var ju inte alltså så bra. 60, men 90 jag ska ta den och lilla smaka på den där ändå, lite grann. Ja, då åker vi hem igen. Det var väldigt trevligt.